I Sverige har vi ju lyxen av att ha både rent och välsmakande dricksvatten rätt i kranen. Men var är det egentligen godast? För någonstans är det ju det. Ja, och det kommer faktiskt avgöras nu på morgonen i och med tävlingen. Ja, kranvattentävlingen helt enkelt. God morgon Sofia Barre som är kommunikationschef på Svenskt Vatten. God morgon. God morgon. Varför har ni dragit igång den här tävlingen? Sveriges bästa vatten. Vi har dragit igång den här tävlingen för att just sätta värdet på vårt jättefina kranvatten. Vi har fantastiskt kranvatten i Sverige och det vill vi lyfta och det gör vi genom tävlingen. Och att prata positivt om den här unika naturresursen som vi faktiskt har direkt hem i kranen. Men är det stor skillnad liksom runt om i landet? Nej, men det är en fantastiskt stor skillnad. Vi har fantastiskt vatten överallt, men det smakar olika. Och vi har ju bästa vinsmakare i Sverige med oss. Det är magiskt att se och de ser skillnader, eller märker skillnader. Känner dem och de är hårfina, men otroligt skillnad mellan norra och södra. Vi har varit runt i hela Sverige nu och prövat vatten. 20 finalister återstår och idag, i slutet av Nyhetsmorgon, kommer vi få presentera och smaka på det här vattnet. Ja. Men du säger ändå så håller allt svenskt kranvatten väldigt bra kvalitet. Går det att mäta på något sätt? Hur bra är det? Kranvatten är vårt allra mest kontrollerade livsmedel. Så det är det allra säkraste man kan dricka. Och det är fantastiskt. Det levereras raka vägen hem till dig varje dag, dygnet runt, året runt, när som helst. Det smakar gott, det är friskt, fräscht, lokalproducerat. Så att, nej men vi har ju en otrolig resurs och en möjlighet med att vi faktiskt får lyx, får vatten. Verkligen, men om vi ska ta och jämföra det globalt. Du behöver inte åka långt för att du ska komma någonstans där det liksom inte talar om att du dricker vatten direkt. Alla går och köper vatten i affären. Ja, men det där är ju liksom en liten tricky grej. För det är ju inte riktigt så. Man kan dricka allt vatten i Europa i stort sett. Men det smakar inte lika gott. Vi har ju så här, vi korar ju det godaste kranvattnet. Vattnet kan du dricka i hela Europa, men vi har ju det godaste vattnet. Och sen får vi se vilken kommun som har det allra bästa. Ja. Men om man blickar utanför EU då, så orsakar ju vattnet mycket ohälsa. Visst gör det. Och det är då vi också har det här problemet med att vi kanske inte ska... Det här är en lyx som man inte får ta för givet. Nej. Vi måste verkligen uppskatta att vi har vattnet. Vi behöver inte gå ut och bära vatten hem eller skicka våra barn eller kvinnor som ska liksom se till att det finns vatten för att... Ja, kunna göra hygien. Nej, att vi alltså duschar oss i vatten som är liksom av perfekt kvalitet för att dricka. Det är en lyx, så är det. Men här har vi hur som helst då, de 20 finalisterna, som du säger, från norr till söder. Har du någon personlig favorit? Får man ha det? Jag vet inte, eftersom jag är Nackabo. Så... Ah. Men nej, jag vet att vattnet har varit helt fantastiskt rakt igenom. Det ska bli jättespännande. Men Sverige har 290 kommuner. Testar man alla 290? Så här har det varit. Kommunerna har själva fått välja om de vill ansöka och vara med i tävlingen. Och det gör att vi hade 104 kommuner som deltog. Det var ett svårt år det här också, att veta hur kan man resa, hur ska man kunna ställa upp. Det här är ju också en affärskritisk verksamhet, eller ska man säga en säkerhetsklassad. Personalen som jobbar på ett vattenverk får inte bli sjuk. Så det finns de vattenbolag som har blivit tvungna att kanske också fatta ett sånt beslut. Men 104 var med, 20 har gått vidare. Och det är jättespänd stämning runt om i Sverige, det kan jag ju lova. Det är bra, snart får vi veta. Men nu, när vi pratar om vatten så kommer vi också in på diskussionen om kranvatten eller flaskvatten som vi köper. Vilka är de starkaste argumenten tycker du för att vi ska köra på kranvatten istället för köpa vatten? De starkaste argumenten är miljöarbetet, hållbarheten. Alltså det finns så många delar i det här. Vill du vara med och plastbanta, se till att vi inte gör onödiga koldioxidutsläpp. Att vi inte har... Hur stor skillnad är det? Ja, men det är ungefär 300 gånger skillnaden. Det är en extremt stor skillnad i att faktiskt leverera vatten i ledningar, i rör. Det är så energisnålt för att få det hela vägen hem till dig, till din kran i ditt kök. Jämfört med att du ska bära hem det, transportera det. Kanske från någon källa i Frankrike av någon anledning. När vattnet som man får i kranen är minst lika bra. Och kanske ännu bättre, för att vi kontrollerar ju vattnet. Det vet man ju inte hur länge det där vattnet har varit på flaska. Vårat är färskt, lokalproducerat, direkt på plats. Medan det andra kan ju stått i en flaska länge. Vad har funnits i flaskan? Finns det mikroplaster? Det finns många aspekter i det. Och inte minst ekonomin. Jag läste att kranvattnet är 250 gånger billigare än köpvatten. Ja, man bryr sig om det också. Ja, men precis. 4 öre liten. Alltså, det är så billigt som det kan bli. Och det ska vi också vara någonting som vi kanske både värnar om. Men vi kan ju behöva också investera och ta ett ansvar i att vi har någonting så billigt.
Tack så mycket för att du kom hit, Sofia Barrera. Och finalen avgörs ju som sagt idag. Då kommer ju, vi få hjälp bland annat av Missa Billing att, att liksom verkligen smaka fram det där. Festlig avslutning på Nyhetsmorgon. Det bästa vattnet. Ja, det kommer att ta sig ett gott glas vatten. Tack så mycket. Tack så mycket. Och